Alex här från Kaffebrus. Vi är tillbaka för att spana in lite fler smidiga produkter att ha i studion. Framför mig har jag Gymbase JBay 004. Tråkigt namn, men ett måste i studion. Tanken är att du ska kunna montera flera saker på ett stativ. Robust byggd, helt i metall, ingen flex. 5 stycken standard 16 mm speakers med tandade fästen. Så tanken är då att du ska kunna montera flera ljuskällor, kreativa ljusformare på dina ljuskällor. Eller såklart min personliga favorit, en helt komplett YouTube-studio byggd på ett stativ. Ljusformare, kamera, mikrofon, allt på ett stativ. Givetvis en produkt som hamnar på Alex favoritlista. Personligen så hade jag kombinerat den med en C-stand precis som vi gör här. Då blir det ju såklart riktigt stabilt, men det går ju även att montera på ett vanligt stativ. Har ni frågor om vilka tillbehör som passar till eller vad ni borde köpa till, så hör av er så hjälper jag gärna. Annars så hittar ni den såklart på kaffebrus.com.